Tjena och välkomna till Kullerbergs YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar. Kanalen som jag recenserar öl. Vi ska ta en öl. Jag ska ta min sämsta öl, tror jag. Det var bara för att när jag gjorde unboxingen så såg jag att det var ris i den här. Och jag är inte så mycket för risöl. Jag vet inte vad det är, men det är någonting som får mig känna att... att det inte passar mig bara. Så jag tänkte jag kör den här då. Det här är Omnipollo. Det här är deras Tokyo IPA. Kommer in på 5,4%. Kostar 32,90. Det här är en tribut till deras... tydligen har Omnipollo någon bar i Tokyo. Det står här bak. This ultra crisp rice IPA is brewed to celebrate the third anniversary of our bar in Japan. Omnipollos Tokyo. Och så står det lite text här nere. Den är kanad 12.07.23. Så att det är 12 juli. Och så kan jag inte läsa mer. Så skit i det. Men i alla fall, burken är bra. Svart. Allting är svart på den. Det är bra. Så ser bra ut. Jag hade inte köpt den om det hade varit ris. Man visste att det var ris. Jag brukar vara så här, nej. De kallas också även för cold IPA. Cold IPA, det betyder att man har haft ris i den. Varför vet jag inte varför man kallar den för riktigt cold. Den är inte så att den är kall. Alltså, det är att man har ris i den. Häller upp. De kan vara väldigt trevliga att dricka när det är varmt i sommar. De är väldigt fräscha på ändå på ett sätt. Mycket bubblor. Mycket bubblor. Jävligt mycket bubblor. Ser jätteläskande ut. Väldigt kolsyrad. Ljus. Väldigt ljus färg. Nästan ljusare än en ljuslager. Ett finger på skumkronan. Väldigt bubbligt. Bubbla på. Doftar bra gör den. Ska se om det är något sediment här i botten. Nej. Eller? Jo, det är det. Det är rätt mycket sediment. Vi kan göra så att vi dricker den först så här. Och så försöker vi dra med sedimenten på nästa. Nästa klunk. Så jag gör så där. Så lugnar ner sig lite. Dofta. Alltså den doftar bra. Det gör den. Den doftar bra. Väldigt friskt. Mycket citrus, citrusskal. Väldigt blommig, alltså ljusa vita blommor, jasminblommor. Jasminris. Väldigt lätt, friskt. Jag känner knappt någon malt. Den är väldigt aromatisk, väldigt lätt parfymig. Fast parfymig är fel. För ofta när jag säger parfymig, det kan vara lite negativt. Den här tycker jag inte att den är så negativ faktiskt. Den doftar väldigt friskt. Doftar inte öl. Den doftar som en sån här 3-5 eller en alkoholfri öl som man kan köpa. Typ en Fata Morgana, alkoholfri Fata Morgana, typ så. Det har jag druckit en gång. Köpte den på Lidl och den var väldigt alltså, aromatisk. Men det fattas liksom den här unsen. Det känns inte som att det här är en riktigt en, är en öl. Passionsfrukt. Krusbärig, vinbärig. Äpplen, päron. Jag tycker den doftar ändå spännande. Det, faktiskt, nu blev det spännande. Jag såg inte fram emot den, men jag tänkte jag ska ta den ölen så att jag blir av med den. Vi kör, skål. Skål för att jag är tillbaka. Och skål för att ni är här och tittar och stöttar mig och gör tummen upp. Gör tummen upp, grabbar. Gör tummen upp. Skål. Grön, örtig, citrus. Mycket citrusskal.
Wow, vad mycket citrusskal. Då undrar jag det här. Det här är ju en IPA av något slag. Det här är ju ingen... Det här är ju ingen... Alltså den smakar blommigt. Nu smakar den parfymigt. Nu smakar den parfymigt som jag tyckte att den inte var i doften kanske. Men den var väldigt aromatisk. Nu smakar den lite parfymigt. Lite tvåligt, parfymigt, lite såpa. Lätt, krisp, ändå frisk. Lite humlebrännig. Men ändå helt okej okay, faktiskt. Det var inte så superfarlig. Sist jag drack en cold IPA, alltså en ris-IPA, det var en öl som jag beställde från Polen. Det var en 7,5-procentig West Coast-aktig IPA. Den här är ju ändå ganska lik West Coast, men ändå inte. Den här är för hazy för att vara West Coast, tycker jag. Och den har för lite malt. Den här är ändå någonting. Det här är som en session IPA av något slag. Eller vi klunkar mer. Jaha, det var gäst där, men fick jag i allting nu? Ja, tydligen. Jag trodde det kanske inte var något gästsediment. Men det såg ut som det första gången. Ja, skitsamma. Den är ju frisk. Den är jättehumlig. Den är parfymig. Den är citronskalig. Jag känner ändå jasminblomma. Det här med riset, det är någonting med riset. Oftast de här risölen, alltså de ersätter ju malt med ris. Alltså ris smakar likadant världen över. Alltså i princip. Den är väldigt snarlik. Alltså om du köper basmati, jasmin, alltså riset smakar lika. Det spelar nästan ingen roll vilket land den kommer ifrån. Men malten smakar alltid olika. Malten är väldigt olika från skörd till skörd, årstid till land. Alltså det är så mycket där. Så ris är ju en väldigt så här. Det är bra om du ska göra en öl och ska sälja, typ som corona, du ska sälja en coronaöl. Det är som majs. Majs smakar också väldigt lika var som helst i världen. Så då säljer du den i alla länder och du kan tillverka den i det landet som den säljs i också. Du kan tillverka den i Sverige, du kan tillverka den i Afrika, du kan tillverka den vad fan som helst, för majsen finns överallt. Det som händer med den här är att den saknar kropp, men de kanske vill att den ska vara så här: yes yes, Tokyo, Japan, yes yes, you want sucking, yes. Och sen så de kanske gillar ris, de kanske gillar yes, sake, sake, sake. Det är fine, men det försvinner ju kropp, det försvinner maltighet, det försvinner en bas, en grund som gör nu den här väldigt lätt. Den här är väldigt lätt, det här är en bra gräsklipparöl, det här är en bra grillöl, det här är en bra, jag är törstig, det här är en bra, du har sprungit och gått långt och du vill ha en sån här svalkande jävel, då är den här bra. Men vill du ha en sån här, fan jag vill ha en IPA med lite puff, tyngd, du vill ha en IPA, du vill inte ha en lager. Den här smakar typ som en IPL. Det här är som en India Pale lager. Hänger ni med? Den smakar nästan som en välhumlad lager. Alltså en extremt välhumlad lager. Och det kan IPLen göra. Så den här är mer lik en IPL än en ale. Men det är gott det med. Det är gott. Men som IPA... det är inte den bästa IPA:n. Det är det inte. Som en öl generellt, ja, den är som den är. Betygmässigt, alltså det är det här med riset, jag lovar det, den stör mig. Det fattas någonting i den här. Den här känns som en 3-5. Förstår ni? Den här känns som en 3-5. Alltså nervattnad IPA. Den känns fel, den känns vattnig, den känns... Känns humle, vatten, men var är malten? Förstår ni? Det fattas en stor ingrediens för mig. Så för mig, den här kan inte få toppbetyg.
Det var precis som jag trodde att jag skulle känna så här. Jag vet att jag inte gillar risipor, tyvärr, det är så. Jag kommer ge den här, alltså den är ändå fräsch och den, jag kan tänka mig att den passar en hel del människor där ute som gillar faktiskt risipor. Men om du inte är sugen på en lager, alltså vi säger att du gillar att dricka mycket lager och så du vill ta en IPL. Det här kan vara en IPL-ersättare. Den kan ersätta IPL. Men till och med IPL:en har mer malt än den här. Så därför kan inte den här få så bra. För att jag sätter ju betyg utifrån vilken kategori det här är. Det här är en form av IPA. Jag kan sträcka mig till att det är en session IPA. För att göra så att betyget inte blir helt fuckat. Men det är en session IPA. Det är ju 5,4% i öl. Så att jag inte dödar den helt. Men den kommer få godkänt av mig. Jag kan inte ge den mer. Så att godkänt 2,75 kan jag väl ge den. Då är jag snäll. Jag kanske skulle ha gett den 2,5. Det är väl typ där jag landar. Men jag ger den 2,75. Den får 2,75. Den går att dricka när som helst. Det är som en IPL. Och jag är lite sådär för IPLen också. Så här, ibland kan IPLen vara för humlad att den bara fuckas ur. Och andra gånger kan IPL:en vara riktigt bra. Det här känns som en nervattnad. Alltså det saknas malt i den här. Så då är IPL:en bättre. Vi kör på det. 2,75. Det var allt för mig. Tack för att ni tittar grabbar. Så ses vi igen i nästa avsnitt. Nästa gång. Skål. Citrus, citrusskal. Vattnig.